Ett stycke som jag vill lyfta fram är Den höges sång, eller Havamal, ifrån Den poetiska Eddan. Den sång som är skriven som vägledning innehållande så kallat folkvett, där Oden, den höge, i monolog för personen Lodfavner, ger råd i hur man bör behandla människor, såväl vänner som ovänner. Den som tar hans råd ska nå framgång i livet, inom såväl familjeliv som i strid. Översättningen som följer är skriven av Erik Brate och finns lättillgängligt på flera hemsidor. Emellanåt kan texter i denna översättning vara svårförståelig och ibland behöver man hjälp med tolkning av vissa ord. Några grundläggande saker att tänka på kan vara att till exempel vi kan vara ett frågande varför. I läses ibland som ni. Utöver diverse språkliga svårigheter som kan uppstå vid läsningen haglar det genom boken med diverse familjenamn och det kan ibland vara svårt att hålla koll på vem som är släkt med vem i historierna. Man inser snart också vikten av familjenamnen här omkring för. Vill man veta vem någon är så frågar man således vem den är boren av eller vems son den är. Vilket knyter an ganska fint till våra nordiska släktnamn. Sången börjar genom att beskriva hur man som gästgivare eller gäst annorstädes bör föra sig. Här följer de 10 första verserna. Alla dörrar innan in man går, skarpt skådas skola, skarpt granskas skola, ty ovisst är att veta var ovänner sitta, borta på salens bänkar. I givande, häll er, gäst är inkommen, sägen, var sitta han skall, brott har den som på bränderna vid härden skall fresta, vad framgång han får. Eld behöver, den in har kommit, och kall har blivit om knäna. Mat och kläder, den man tarvar, som har över fjällen farit. Vatten tarvar vandran som kommer till måltid, handduk och vänlig välkomst. Välvilligt sinne, om han sådant kan vinna, samspråk och bjudning tillbaka. Vett behöver den som vida färdas, lätt är hemma vad helst. Mång ögonkast får den som intet förstår och sitter med kloka tillsammans. Över sitt förstånd skall man stolt ej vara, fast hellre i väsendet varsam. När en klok och sluten kommer till gården, sällan den försiktige sig skadar, ty osvikligare vän man aldrig får än mycket mannavett. Den varsamme gästen som till gille kommer tiger under lyssnande tystnad, med öronen hör efter, med ögonen skådar, så spanar var klok och spejar. Säll är den som åt sig vinner lovord och lisa i nöden. Otryggt är allt som man äga skall buret i andras bröst. Säll är den som för sig äger lovord och förstånd i uti livet. Ty onda anslag man ofta rönt alstras ur andras bröst. Bättre börda man bär ej på vägen än mycket mannavett. På främmande ort går det framför guld. Slikt är den torftiges tillflykt. Som resande bör man abdikera sin tron och överge sitt ego och vara ödmjuk såväl som varsam inför vem och var man kommit. Har man tur har man kommit till välvilligt folk och blir behandlad bra.
som gästgivare ungefär lika så. Man vet aldrig vem som kommer på besök. Det finns en del historier från förr där Oden klär sig i olika skepnader och då ofta som en ensam vandrare som kommer med fördelaktig information till den som behandlar honom väl. Sången fortsätter att beskriva hur man bör och inte bör behandla gäster och hur gäster sinsemellan bör behandla varandra. Efter det vidare med att framföra skillnader mellan ovisa och kloka män. Så här sägs det bland annat om det ovisa. Verser 20 till och med 24. Glupske slukaren, om besinning han ej vet, äter sig ohälsa. Löje skaffar ofta i lag med kloka. Åt enfaldig man hans mage. Jordar veta när vända hem det skola och gånga då från gräset. Men ovis man aldrig känner sin egen mages mått. En eländig man och illasinnad går hån åt vad som helst. Det vet han icke som han behövde veta, att honom fel ej fattas. Ovis man alla nätter vakar, grubblar och grämer sig för allt. Matt är han när morgonen kommer, vedermödan är som den var. Ovis man tror alla vara vänner som vänligt le. Han förstår icke, fast det stämplar mot honom om han bland sluga sitter. I Havamal finns en hel del verser som behandlar vänskap, hur den binds och hur den behandlas. Bra vänner har och kommer alltid att värderas högt. Inte minst för kan man väl tänka då man inte stöter på lika många människor som i dagens samhälle. Detta återspeglas säkerligen också i den gästvänlighet som rekommenderas. Vikten av kontakter i ett framförallt tuffare klimat, där kontakter mer sällan knyts, men lämpligt att tänka på även idag, då man aldrig vet vems hjälp man kan komma att behöva, eller vems vänskap som kan gagna en på livets resa. Vers 34 och 35. Stor omväg till ovän är, fast vid vägen hans stuga stode. Men till god vän gå genvägar, vore han en fjärran faren. Gå skall man, ej är gott, att gäst är ständigt på samma ställe. Ljuv bliver led, om länge kvar på en annans bänk han bliver. Vers 40 till och med 43. Den som välstånd förvärvat har skall torftlighet ej tåla. Ofta spars åt okär vad åt älskling var ämnat. Mycket går värre än man väntat. Med vapen och kläder glädjer vänner varandra. Själv man skönjer det bäst. Genom gengåvor vänskapen vara längst, om annars det vill sig väl. Till sin vän ska man vän vara, och vedergälla gåva med gåva. Med löje ska man löje gälda, och försöka att lura med lögn. Till sin vän ska man vän vara, till honom och hans vän, men till ovens vän ska ingen man någonsin vän vara. Vers 50 till och med 52. Tallen torkar som på tomten står och ej skyddas av bark eller barr. Så är och en som ingen älskar. Vi skall han länge leva. Om och hetare en eld
med osäkra vänner brinner 5 dagars fred, så slocknar dock när 6 de bliva och vissnar all vänskap. Mycket skall ej mannen giva, ofta får han lovord för litet, med hälften av en bulle och med bägaren på lut vann jag mig en vän. Vers 119. Jag råder dig, lodfavner, men råd må du taga. Du får fördel om du följer dem. De blir goda att begagna, vet, om en vän du har, som du väl tror, far träget att honom träffa. Ty av ris höljes och högt gräs, den väg som ingen vandrar. Förutom detta finner man en hel del verser som behandlar hur man förhåller sig till kvinnor och hur man vinner deras hjärtan, såväl som ett par varningar om att inte lyssna till falska sådana. Vikten av att stiga upp arla och göra god användning utav sin tid, samt vikten av att uppskatta livet. Det lämnar jag till att utforskas utav den som själv vill läsa sången eller boken, och avslutar här med ett utav de kändare styckena ifrån sången som behandlar döden. Vers 75 till och med 77. Den icke något vet som ingenting vet, av rikedom mången röjes som narr. Den ene är rik, den andra fattig, lägg ej det till last. Fä dör, fränder dö, även själv skiljes du hädan, men eftermälet aldrig dör för en var som ett gott har vunnit. Fä dör, fränder dö, även själv skiljes du hädan, men ett vet jag som aldrig dör, domen över död man. Förutom den höges sång så innehåller Eddan många andra målande myter och beskrivningar ifrån den fornnordiska mytologin. Däribland världens skapelse, en lång historia om hjälten Sigurd, Ragnarök och ett vackert avsnitt som behandlar vad de olika folkslagen, alver, vaner, dvärgar, jättar och människor kallar världen och dess fenomen. I de sista sångerna märker man väl att kristendomen blir integrerad i den fornnordiska tron, och man blandar friskt mellan gestalter och värderingar. Och man blir snabbt bekant med många namn som än idag figurerar i vårt samhälle. Däribland många namn kända från sagorna Bilbo och Sagan om ringen. Så där. Det där var Den höges sång, som jag kallar den texten, där jag klippte in ett antal verser ifrån just Den höges sång, eller Havamal. Kärt barn har många namn, va? Och det här som jag har klippt in kommer ju ifrån det som kallas för den poetiska Eddan. Och så här står det på Wikipedia. Den poetiska Eddan är en samling nordiska kväden och verser med gudomliga och mytologiska motiv. Den har också kallats Sämunds Edda. Dikterna anses huvudsakligen vara tillkomna i västra Norge och på Island under åren 800 till och med 1000. Alla dikterna har under lång tid återberättats muntligt och ursprungsförfattarna är okända. Dikttypen uppvisar många likheter med forngermansk poesi. Vad gäller motiven är de första dikterna gudadikter, följt av en grupp sagor om hjältar från folkvandringstiden. Framförallt Sigurd Fafnersbane. Solsången är tillkommen i en kristen kulturkrets, antagligen i 1200-talets Norge, och den grönländska sången om Atle är skriven av norrmän boende på Grönland.
En bevarad handskrift, Codex Regius, med den poetiska eddan från det sena 1200-talet är nu återförd till Island. Den fanns tidigare på det kongelige bibliotek i Köpenhamn. Många hedniska grupper och samfund har tagit till sig den äldre eddan som sin heliga skrift. Så det var den poetiska eddan. Vi kan väl läsa lite snabbt om den andra eddan då, Snorres edda. Så här står det på Wikipedia. Snorres edda, även den yngre eddan och prosaiska eddan, är en isländsk medeltida handbok i skaldekonsten och lärobok i nordisk mytologi. Den är allmänt tillskriven författaren och politiken Snorre Sturlason, som sannolikt sammanställde verket omkring år 1220. I Codex Uppsalensis DG11, som är den äldst bevarade handskriften av Snorres Edda, står följande upplysning rörande författarskapet. Denna bok heter Edda. Snorre Sturlason satte samman den på så sätt som den är ordnad här. Först berättas om asarna och ymer. Därefter följer skaldeskapens språk och benämningarna på många ting. Och sist verslistan som Snorre diktade om kung Hakon och Skule Jarl. Jag ska tacka er för att ni lyssnade den här gången också. Det var lite om Eddan då. De olika varianterna som finns och lite verser ifrån Havamal. Jag hoppas att det fanns någonting att ta med sig härifrån.